redan nu som jag vill att vi delar upp oss i huvudgrupperna. Och jag tar alltså en grupp 4. Får jag vara med, Sten? Ja, just det. Ja du, de jag har faktiskt. Det är väl lilla löpsen just nu. Och så står någon och filmar honom liksom och tycker, frågar, man hör liksom, tycker du att det inte är kallt snart? Men du! Åh fan!